Du? Hej. Nu vill säga att du vet inte riktigt allting. Vad skulle du säga om jag säger att det inte blir någon kryssning? För vi drar till Tunisien i en vecka. Allvarligt? Ja. Får jag det? Nej. Vad? Hur hände det? Det hände. Så jag måste gå in och prata med polisen igen så jag vet vart fan vilken terminal det är vi ska åka till. Vad roligt.